J'aime la lumière. Pour ma couleur, c'est pareil. J'ai un soin uni. Nigel Vital Color Vive. L'Oréal Paris första hårvårdsserie med ljusreflekterande system som förstärker din hårfärg. Din hårfärg får 70% mer glans och behåller glansen tvätt efter tvätt. Nya Elvital Color Vive, nummer 1 på hårvård för färgat hår. Exigez le meilleur, vous le valez bien.